Då ska vi se. Derivatan på 4LNX blir följande. då. Vi har y' är lika med 4LNX. Derivatan på LNX här, det är detsamma som 1 genom X. Så här får vi då 4 multiplicerat med då 1 genom X. Så här brukar man inte skriva, utan man brukar skriva ihop det här som 4 genom X.